Umeå är lite grann sådär en stad som vi har ju varit här några gånger tidigare, bland annat. När var det? Vi spelade på en Nordic Rock festival. Vi tycker det här är en partystad, eller vi tyckte det då i alla fall. Jag vet inte vad som har hänt nu. Vi bodde på ett ställe som heter Blå Dragonen, något hotell som vi hade otroligt roliga fester och grejer på. Sen var vi här och spelade flertal tillfällen och alltid lika kul, så att vi ser fram emot ikväll. 80-talets gulddagar må vara förbi, men Europe har trogna fans i Umeå. 3 timmar innan konserten hittade vi Camilla Tavelin som köade fast hon sett bandet 14 gånger. Har du sett dem här i Umeå någon gång tidigare? Ja, 92 och så 2010 när de var här. Annars har jag åkt från Luleå ner till Sölvesborg bara för att få se dem. Och så den givna frågan för finsmakaren. Kim Marcello eller John Norum? Helst båda två om det är möjligt. Båda är jättebra.